Att tänka att var fjärde person som är här, som bor här, röstar på Vänsterpartiet. För alla som är här i övrigt, här är väl 100% som röstar på Vänsterpartiet, eller hur? I Gävle, där jag kommer ifrån, där har vi faktiskt haft sedan demokratins införande en röd majoritet. Vi har aldrig haft blått styre. Känn på den ni. Men vet ni vad? Sverige är unikt. Det är faktiskt så. Vi är helt unika. Det är inget annat land som har en stridsings till statsminister. Och jag skulle vilja säga så här. Det är ingenting vi kan rekommendera. Och jag kan lova er, jag älskar hästar. Men som statsminister passar de inte särskilt bra. Resultatet förskräcker. Men nu är det ju så här att jag också har en väldigt god nyhet. Snart är det dags att ställa in hästen i stallet. Och låta honom stå där, för vi ska bygga ett annat samhälle. Snart är det valdagen. Om 22 dagar. Och valdagen, det är demokratins finaste och viktigaste händelser. Tyvärr kan man nog inte alltid säga det om valrörelser. De viktigaste frågorna hamnar liksom lite lätt i skymundan. Rapporteringen vill väldigt gärna handla om det partipolitiska spelet istället. Men valet handlar ju inte om regeringsspelet. Inte om vem som tar vem eller den exakta mandatfördelningen i riksdagen. Och det handlar inte om vem som är bäst på att utmåla sina politiska motståndare som cyniska eller oseriösa. Det här valet handlar helt enkelt om vilket samhälle vi vill ha. Det handlar om hur vi ser på varandra som människor. Om hur vi vill leva våra liv tillsammans. Om vilka värderingar det här samhället ska byggas på. Det här valet handlar om en väg som vi har att vandra. En väg som bygger på solidaritet eller en väg som bygger på girighet. Och för oss är valet enkelt. Vi väljer solidariteten. För vi vet att ett samhälle som bygger på solidaritet, på jämlikhet, på gemenskap, det håller ihop. Det är så man bygger ett starkt samhälle. Det här är också ett val. Ett val mellan rimligt och orimligt. Det är rimligt att anställa fler personal i äldreomsorgen, i vården, i skolan. Men det är orimligt att riskkapitalister plockar stora privata vinster ur den skattefinansierade välfärden. De senaste siffrorna visar att överskotten i den privata drivna välfärden motsvarar lönerna för 23 000 undersköterskor eller 18 000 lärare. Och för oss är valet väldigt, väldigt enkelt. Vi väljer lärarna, vi väljer undersköterskorna och vi säger hej då till riskkapitalisterna. För oss är det självklart att anställa fler undersköterskor, fler lärare, det är väsentligt mycket bättre än att generera privata vinster. Och det är rimligt att sätta människors behov i centrum för välfärden. Men det är orimligt att låta barn äta knäckebröd och dricka vatten till frukost för att ägarna ska öppna fler förskolor att plocka ur vinst på. Det är rimligt att den som arbetat ett helt liv får stöd och hjälp när hon faktiskt behöver det när hon blir gammal.
Men det är orimligt att låsa in dementa i skrubbar eller att företagsledningen skickar tackkort och biobiljetter till personalen på äldreboende när de gamla blir sämre, för då tjänar bolaget mer pengar. Det är orimligt att inte ens en tredjedel av personalen på fritidshemmen, de privata fritidshemmen, har rätt utbildning. Att anhöriga tvingas gå in och jobba på underbemannade äldreboenden. Och att grundskoleelever kan komma till skolan på morgon och få veta att deras skola har gått i konkurs. Det är rimligt att varje skattekrona går till det det var tänkt att användas till. Och vi hör ord som riskkapitalbolag, holdingbolag, skatteplanering, skatteflykt, räntesnurror. Och vi hör om män som tjänar stora pengar. Vi hör om män som befolkar styrelserna i de privata välfärdsbolagen med erfarenheter från oljeindustrin, pappersservetter, elektronik, men utan erfarenhet från välfärden. Och det är privata bolag som vare sig betalar avtalsenliga löner, sätter in pensionspengar för sina anställda eller betalar moms och skatter. Så ser svensk välfärd ut 2014. Man kan knappt tro att det är sant. För det är helt orimligt med vinstjakt och girighet, men det är rimligt med rättvisa och solidaritet. Vet ni, jag har en sak jag måste erkänna. Det här kanske ni inte riktigt förväntar er av mig, men jag läser tidningen Affärsvärlden. Jag vet, det är ingen vänsterblaska, men ibland får man reda saker och ting även i den. För vet ni att enligt tidningen Affärsvärlden så är Sverige det land som har världens mest avreglerade välfärd. Ingen annanstans är det så lätt att plocka ut vinst. Ingen annanstans är det så lätt att föra ut vinst. Ingen annanstans är det så lätt för utländska intressenter att kliva in i någon annans lands välfärd. Ingen annanstans är det så lätt att starta friskolor eller annan privat välfärdsverksamhet. Och vet ni, det kanske är därför det är vanligare med riskkapitalägda koncerner i välfärden än i näringslivet i övrigt. Men det kan också vara så att riskkapitalbolagen är i välfärden för att det finns väldigt mycket mer pengar att plocka ut där än i annan näringslivsverksamhet. För vet ni att det är väsentligt mycket högre avkastning i svensk välfärd än i annan privat tjänsteverksamhet? Och vet ni vad? Att i svensk äldreomsorg så ger den 3 gånger högre avkastning på eget insatt kapital än vad det gör att äga en bank. Ja, ni hörde faktiskt rätt. Det är 3 gånger högre avkastning i svensk äldreomsorg än att äga en svensk bank. Så ser svensk välfärd ut. Det är till och med så att i Sverige har vi gått längre än USA. I USA delar 13 bolag på 10% av den privata verksamheten inom äldreomsorgen. I Sverige delar 2 bolag på över 50%. Sverige har gått längre än USA. Känn på den. En del av er kanske började fundera på när jag sa det där att det var 3 gånger högre avkastning i svensk äldreomsorgen i finansverksamheten. Och ni kanske tänkte att det var ju ett jäkla bra spartips. Ursäkta svordomen där. Men jag skulle vilja bara säga det. Investera inte i privatiserad äldreomsorg. För om några veckor då ska vi plocka bort de privata vinstintressena. För i svensk välfärd är inte till salu. Men det är klart att de som tjänar pengar på välfärden är oroliga nu. För om vänstern gör ett bra val, då går det här vinstexperimenten mot ett slut.
men det behövs att vi växer. Och det behövs att vi gör oss hörda. För det är faktiskt bara Vänsterpartiet med ett stort folkligt stöd som vill ta bort de privata vinsterna från välfärden. Alla andra partier vill faktiskt fortsätta på den inslagna vägen i en eller annan form. Oavsett hur hård retorik de använder så har de en sak gemensamt. Vinst ska fortsätta tas ut och det tycker inte vi. Och visst är det väl märkligt att 7 av 8 riksdagspartier tycker det är så viktigt att skattepengar går till vinst istället för välfärd. De som så ofta pratar om att ta ansvar för statsfinanserna. Det är ju faktiskt märkligt att de är så oansvariga med dina och mina pengar. Jag tycker att vi borde göra annorlunda. För det går ju att bygga en välfärd med omtanke och solidaritet. Det finns ett starkt stöd för en sån politik. För de flesta av oss tycker faktiskt inte att det är rimligt att leka affär i välfärden. För det är ju människors behov som ska styra och inte vinstintresset. För det är väl så att marknadsmodeller fungerar inte riktigt när vi ska lämna barnen på förskolan eller när morfar behöver en promenad med hemtjänsten. För det är då medmänskligheten måste komma först. Vår modell för att ta bort vinsterna i välfärden är väl genomarbetad. De som driver välfärdsföretag kan ju få göra det om de ombildar sig till icke-vinstdrivna former och förbinder sig att varenda krona ska gå tillbaka till verksamheten. De ska återinvestera hela vinsten. De ska inte skattefejfla och det ska inte vara några skyhöga styrelsearvoden. Pengarna ska gå dit de är avsedda för. De ska gå till välfärden. För den som är verkligt intresserad av mormors hemtjänst eller ditt barns utbildning, för dem är det inget problem. Men för dem som är där för att tjäna snabba cash, de kommer att lämna. Och det är precis vad vi vill, eller hur? För vi behöver en ansvarsfull politik efter valet. Och då måste vinsterna i välfärden bort och mänskliga värden stå i centrum. Det kräver en rödgrön regering med ett väldigt, väldigt starkt vänsterparti. Låt oss se till att få det, för välfärden är inte till salu. Om 22 dagar. Den 14 september, då säger vi då hej då till högerregeringen. Vi säger hej då till girigheten. Vi säger hej då till riskkapitalisterna. Och vi säger hej till solidariteten, till välfärden att lita på och till omtanken. Vi bara säger leve solidariteten. Tack ska ni ha! Ulla Andersson. Ulla. Kryssa. Måste bara skrik något. Skrik inte till salu. Det var bra. Det var bra sagt.